förra avsnittet sökte jag och Olof igenom den okända platsen vi hamnat på. Mitt i allt sökte vi också på den hemliga agenten som vi var tvungna att anfalla för vårt eget bästa. Vi kunde sedan byta ut Olof och hemliga agentens kläder så han enklare kunde smyga sig in. Vi hittade också en hemlig gång där vi delade upp oss för att leta efter Ambo. Snart så mötte jag entitet 4, även kallad Krampus, den onde, som satt i samtal med den mystiska mannen. Plötsligt kom den hemliga agenten in, nu i Olofs kläder, och störde mötet. Krampus och mystiska mannen gick på det och tog honom till fängelsehålan. På så sätt kunde vi följa efter och därefter hitta Ambo. Tyvärr gick inte allt enligt planerna och vi blev samtliga fångar hos den elaka Krampus. Hur ska detta nu sluta? Grabbar. Va? Ja. Det där gick ju så där, va? Ja. Och problemet är att jag tjuvlyssnade ju på Krampus och Miska mannen. Och de berättade, eller de sa till varandra, men jag hörde ju det, att portalen, häxringen, den funkar bara för 3 personer. Det är allt de har kraft för. Mm. Och den är bara öppen idag på julafton. Aj då. Så vi måste fly, och vi måste fly snabbt. Ja, det måste vi verkligen. Och så, annars kommer vi inte ens hinna fira jul. Nej, det skulle inte vara bra. Jag vill inte fira jul här. Nej, det känns kanske inte som det bästa stället. Ja. Hur mår ni då? Ja. Mår ni bra i alla fall? För jag vet att Ambo har varit här jättelänge. Men... ja, alltså det enda jag har fått som mat är liksom bröd och vatten. Men förutom det så är det okej. Okay. Olof då, hur mår du hittills? Ja, det är okej. Okay. Jag är väl hungrig, men... vi har varit här en hel natt i alla fall, så vi har hållit ut, men nu måste vi verkligen ta oss ut härifrån. Vi har ingen aning om hur vi ska göra. Kanske har vi typ något under sängen, eller kanske har vi gallret sönder eller något. Ja. Men kolla om ni hittar någon fil eller något sånt. Det kanske... jag gissar att du redan har kollat igenom din cell, för du har varit här jättelänge, men... ja. Olof och jag har ju antagligen en chans... ja, leta igenom lite. Helt tomt här. Jag tänker inte sticka ner handen i toaletten. Nej. Åh, vänta. Där är den där personen igen. Alltså, den beter sig så konstigt. Hör du? Den där maskpersonen? Hallå, du där? Det där är en robot, tror jag. Han har betett sig jättekonstigt varje gång jag sett honom. Men tänk om vi kan typ lura den med så här kommandon. Ja, men då kan vi typ... vänta. Vi får lura den upp. Hör du roboten? Ställ dig framför mig. Ställ dig här. Vänta. Det funkar faktiskt. Vänta. Jag har en idé, hörni. Jag har en jättebra idé. Roboten, okay. Din chef sa att du ska gå in i det där rummet där borta, där det är kontrollrum, och ska du klicka på knappen där borta. Okej? Okay? Gå bort dit. Gå in i det där rummet och så klickar du på knappen. Yes! Oh, min dörr öppnades. Vänta, va? Oh, yes, okej. Okay. Okej, okay, yes. det här kan funka. Kan du öppna min dörr? Går det att öppna? Utifrån? Yes! Och han gör ingenting. Alltså, den här roboten verkar bara lyda kommando. Yes. Ja, vi är fria! Kom igen. Yes. Okej, okay, vänta. Vi drar så fort vi kan igen. Hörrni, jag tror inte det är någon bra idé att gå in där. Men, grabbar. Jag tror jag har en idé. Vad säger så vi lurar roboten att liksom öppna olika dörrar åt oss så vi kan fly härifrån? Ja, okej. Försök. Roboten, gör så här. Gå upp för trappan där och öppna dörren till vänster. Öppna den. Vem gav orden? Jaha, det var Krampus, din ledare. Krampus. Fattar. Yes. Vad lite lurar han är. Ja, eller hur? Okej, det var bara att följa med här. Wow. Okej, han gör det. Okej, vad finns här inne då? Här är en liten städskrubb typ. Roboten, tack så mycket för din hjälp. Ja, tack. Men hörni, ser du något användbart här inne? Nej, inte förutom en disk eller tvättmaskin. Nej. Jag stänger och sätter på lamporna. Vänta, Olof, varför städar du? Vad ska vi... Vi gör så här. Roboten. Vad säger som att du går och öppnar dörren här borta? Enligt Krampus order, okej? Okay? Så gå och öppna den dörren. Lättluren är alltså. Ja. Okej. Okay. Alltså, han är så lättlurad. Han tror att vi får ordna från Krampus. Eller hur? Det här är perfekt ju. Ja. Wow. Stäng dörren. Vad är det här för ställe? Vad är det här? Det är en dörr utomhus. Wow. Så det här är alltså utsidan. Wow. Det kanske är så här Krampus bakgård eller något sånt. Wow. Ja, det är det ju. Men, vänta lite nu. Vad gör det här för flamingo här inne?
Står det vid labyrint? Jag måste erkänna dig. Krampus ställe är otroligt fint för att vara liksom en ond person. Alltså det är jättefint. Ja, han är lite bra på att dekorera. Han har till och med såhär lusthus, vad sjutton. Ja, lusthus. I alla fall, vi måste fokusera på det viktiga. Och jag ser bara ett sätt att ta oss ut därifrån. Och det är det öppna fönstret där borta. Steget. Oha, jag såg inte ens den där. Ja, kom igen, om ni går först håller jag koll och liksom utkik, okej? Okay? Yes. Bra, kämpa på. Ja, kan se klar. Jag kommer vidare då efter er. Nu ska vi se. Wow. Taket. Det finns något i berget vi kan göra. Eller vad ska vi här? Nej, jag vet inte. Kan vi komma ut här? Pulsångar! Krampus! Du kan inte nå oss här. Vad tror ni att ni håller på med? Ni kommer inte kunna fly härifrån och stoppa min plan. Försök om att ta oss. Det där var droppen. Vi ska vara den. Ta dem! Vet du vad? Nu har jag er av. Grappar! Spring! Hoppa ner! Spring! Nå dig! Spring! Akta dig, robot! Flytta dig! Okej, hoppa ner här! Vi måste få upp den här dörren, hörni! Kom igen! Yes! Okej, spring! Vi kan fly här! Åh nej! Jag kan inte! Nej! Jobber! Spring! Okej, vänta, tror ni att de såg oss? Nej, jag tror inte. Vänta, det är dörren här! In! Yes! Kom igen! Vänta, är någon efter oss? Kusser klar? Yes! Okej, spring! Spring nu, kom igen! Åh! Skjut, ska vi ta oss ut därifrån? Tror inte att det kan fly från mig! Åh nej, till höger hörni! Hörni, vi är tillbaka i stallet! Vänta, då kan vi springa rakt fram och så kommer vi då till häxringen! Ja, kom igen, spring! Spring! Hörni, alla med! Bra! Okej, genom köket! Vi kanske kan gå in här borta! Här. Hey, you have my pies. Okej, inte det hållet. Come back here. Det är en lång historia. Okej, okay. Okay. Här uppe på bokhyllan. Okej. Hit. Vänta, han är borta. Hur länge är borta? Okej. Yes. Kom igen. Flytta på din robot. Vidare. Okej. Och jag har folk komma. Stäng dörren. Kom igen. Jag stänger. Okej. Men vi behöver väl något viktigt. Hörni, de här, vi måste aktivera den. Det sa väl att man kunde aktivera om det var 24 så. Ja, om alla ställer sig på, 3, 2, 1. Vi är tillbaka! Yes! Woo! Hörni, okej, vänta, golfen är kvar. Det betyder också att vi bara kan åka hem och fira jul! Yes! Alltså, det här är perfekt. Alltså det skönaste är ju att det är bara 3 personer som kan åka, så jag tror inte de kommer komma hit på jättelänge. Det betyder att vi är av med mystiska mannen, hemliga agenten och Krampus och sen också den där robotpersonen. Alltså hur ska de komma hem liksom? Så nice. Wow. Jag är så peppad för jul. Ja, det ska bli jätteskönt efter det här långa äventyret. Wambo, jag vet att dina presenter är fortfarande kvar där borta, men det gör inte så mycket. Jag tänker att det viktigaste är att vi är behållna och vi mår bra helt enkelt. För nu är vi hemma. Det känns faktiskt Wow. Hörrni, jag måste bara ta en dusch snabbt och sen tycker jag att vi firar jul här. Alltså det kommer bli riktigt bra. Borta bra men hemma bäst. Japp. Mina vänner, vi bjuder över några av er tittare för att vara med och fira jul här i Bloxburg med oss. För vilket bättre sätt än att fira med er. Det här är ju otroligt. Tack så hemskt mycket för allt. Wow hörni, vilken dag. Det här är då efterfesten, nu är jag tillbaka hemma i mitt lilla hus och sitter här och funderar, tar in tankar och allt sånt där och reflekterar över det som varit den senaste veckan. Alltså vilket fantastiskt äventyr hörni. Och det är helt fantastiskt att just du vill kolla på de här videosarna, vilket betyder otroligt mycket för oss på kamraterna. Så tack så hemskt mycket för det hörni. Er support är ovärderlig och tack vare er ska vi då göra de här videosarna, så det betyder väldigt mycket för oss. Tack för det. Har ni inte redan gjort det så får ni jättegärna gå in på min, Olof och Abbos kanal och prenumerera samt klicka på ringklockan så ni inte missar våra framtida videos, för det är det vi älskar att göra och det är tack vare er. Vi hoppas att ni alla har en fantastisk god jul och för de som inte firar jul hoppas ni ändå har en helt underbar dag och snart ett gott nytt år. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Woo!